Sådär ja, jag är tillbaks tror jag. Jag måste försöka komma in på chatten igen här bara. Men jag är tillbaks, hallå, vad håller ni på med? Ja, men vad håller ni på med, grabbar? Det var bara lite kom... Du... Va? Jag körde lite come home style där och droppade connection i 10 sekunder. Det är inga konstigheter. Jag är tillbaks nu och streamen är upp igen, om jag ser rätt. Yes, Yes, den då är skapar vi på nytt. Ska se att den Vi ber verkligen om är upp ursäkt igen. för... Vi ber om ursäkt för eventuella liksom, tidsförseningar ni har. Vi ber om ursäkt om den här franskan fick streamen att krascha för er. Le France Dreamer! Vi håller Vi ner fortsätter franskan nu ett par på snäpp. tyska istället, så ni behöver inte oroa er. Eine kleine Wagen inter die ein... Herregud, vad har hänt? Var är ni? Das hier ist einer Matchen und das ist gut. Jawohl, In med ankom också. jawohl. Jawohl, badboll. Hallå, vad hände? Ska ankom in? Jag körde lite come home style med internet och hoppade ut 10 sekunder innan jag kom tillbaks. Sånt som händer. Aha, okej. Han kör lite Living on the Ladders där. Jag har ingen aning om vad jag pratar om. Men vi kör igång den där matchen. Det är fortfarande 1-0 till Levarg. Så att vi har ju en väldigt spännande match framför oss. Kanske Verkligen. det blir lite jobbigt här för Inter. Jag kanske var så sugen på att köra igång den där matchen. Så det blir lite avbrott här. Så att vi får se om det påverkar honom. Nu vet jag att det brukar göra det för mig när jag spelar på ladden här. När man rage-quittar en match. Går ju inte så bra andra matchen efter det. Nej, rage kommer man inte långt på alltså. Det är Streets of Rage. Har ni spelat det? Gamla Sega-liret. Grymt bra spel, men nu ska vi spela Starcraft någon, för det är varg mot Indy Dewey Södertälje Open Championship Deluxe Grand Slam. Så att, ja. Det är faktiskt en lök som ligger på bordet. Vem som helst kan kamma hem den, eller de som är kvar i alla fall. Up for grabs. Vem tror du någon? Jag skulle nog säga att inte Dio tar den här matchen. Jag tyckte att han spelade bra förra matchen och jag tror att han kommer... Den här gången kommer han våga pusha ut lite mer och ta hem det. Det är vad jag säger. Vad tror ni? Oh, han scoutar väldigt snabbt här nu. Ja. Oerhört tidigt. Har nog Shenanigans på gång. Proxy Gates. Det känns så faktiskt. Det är ju lite Shenanigans nu. Shenanigans-varning i alla fall. Om man Så de kommer tar möta över varandra här. här nere vid tredje basen är väldigt fint ställe att placera några Proxy Gates Kanske man på vargen. svänger. Nej. Vargen kör samma sak han. Ja, fast vargen scoutar efter pilonen, vilket är lite mer... Jag vet inte, han kan få en lite tidigare scout bara på det, men han... Nej, han verkar svänga upp här. Ska han göra någonting? Ja, men... Proben har ju scoutsna. Scoutar bara bakom för att se att det inte var så konstigt. Ja. Oh, han smyger den in bakom ändå. Ja. Han kommer förbi där också. Gör han. Men frågan är inte om lilla Varg är med på det där. Han. Och kommer nu kunna scouta en gateway, så det är ingen fort, så han kan vara lugnt för det. Än så länge, men... Ja, det är bara Han inget vet aldrig. på den här. Nej, det är sant, det är sant. Kan komma in lite senare med Forge också. Det är fullt möjligt, men... Ja, inte det får in den där proben, det gillar vi. Ja, men det är bara Han gick skillnad. på gasen där också. Man hade kunnat ställa in en liten proxy-pylon där och bygga två gates i motståndarens bas. Där precis uppe på lilla kröken där. Ja, men jag tror att det hade nog gått. Men nu placerar han sin probe på ett ganska fint ställe, tror jag. Så. Ja, Båda men spelar han ner. kommer aldrig kunna bygga en pylon där utan att det syns. I och med att gasen scoutar väldigt långt ut där på kanten, tror jag. Eller vad tror ni? Syns det där? Nej, jag tror inte han kommer kunna bygga någonting, utan så fort som han rör sig ut därifrån så kommer han bli upptäckt. Han kommer bygga... Han kan nog bygga... Ja, precis. Den Och så är blir han... Jag också tycker att det är en väldigt bra position, för troligtvis kommer Varg att försöka dra någonting dit för att kolla om det verkligen är någonting där. Jag tror inte han kommer... Ja. Jag tror inte han kommer att gå till det där lilla hörnet där. Nej. Så han... Jag går Ja, väl tror upp han och säkert kollar övre hörnet där, men inte nedre hörnet, för det känns så säkert Alltså, ändå, kanske. han kan ju flyttas upp sig lite och bygga en pylon precis ovanför. Där kan han faktiskt få in den. Han kanske Men tänker... det är tight. Eller så är det bara för att kunna scouta där om någon minut, se vilken tech han går. Det är dubbla gateways. Det är inte dubbla gateways från Inter. Dio. Som Kronobus sätter stalker för att få bort den här proben så han kan
Mm. Börja göra vad han vill göra sen. Vad vill han göra sen? Det får vi se. Det är det som kommer precis efter den här staken. Det är därför han vill få bort det så fort som möjligt. För han vill, ja, jag menar. Ja, och Gateway, ja, det kan ju bli få gates. Varje också vet precis när han ska gå ut. Ja, snyggt. Får vi se vad som händer. Ja, inte du går efter en till scout. Så troligtvis kommer Varg inte att tro att han har någon annan scout här inne. Så. Nej, han ligger bra till. Frågan är, vad kommer han lägga till nu? En gateway? En till gateway? En till gateway? Kommer den till? Ja, det blir nog fyra, tror jag. Så. Ja, det blir fyra. Ja, det är en får gateway en warp, skulle jag faktiskt kunna tro. Men då måste han sätta den här pylonen väldigt bra. För nu ligger en andra gas där också. Som täcker av ytterligare lite av det där området. Oh, nu kommer han inte kunna gå osynligt. En liten plats där han inte kan ta sig förbi. Jo, han får plats där! Det är inte sant! Ja, han får plats. Åh, herregud! Det där är en millimeter perfekt placerad. Ja, han har tränat på det här. Ja, det är 4-gate mot 3-gate och... ja, han har tränat på det här. På också. Ja, han har tränat på det här. Han vet att Levin och Laddie gillar Cloudan, så han har suttit och nött Cloudan flera år för att kunna det här. Ja, herregud, alltså den där placeringen är underbar. Ja. Det här kommer verkligen Varg att kunna... Så kan han warpa lite där nedanför också. Alltså nu sätter han press här, så att... Stalker där. Ja, han förlorar en stalker. Det var lite klantigt. Ingen reaktioner alls där. Han warpar här kommer warpen! Ja, här kommer warpen. Det blir någon typ av base race här. Ja, du, jag tror nog att det är riktigt farligt. Han har ju en Arctosis pylon där som parar två av hans gates, så... Ja, det har han, ja. Ja, han lägger upp en pylon där också. Väldigt smart. Men han har tre mot en stalker. Kommer in, warpar in en till. Nej, han kommer nog inte kunna hålla det. Men han har ett övertag i... Nej, han har gått och förlorat alla... Cellos också. Hur kan han... Vad gör han? Det ser väldigt vad hände där? Men han har däremot blockerat en väldigt mycket lång tid av... Jag vet inte riktigt varför han warpade in två stycken Cellos där. Han minar in gas. Nu kommer han på att gas är bra mot stalkers. Och försöker walla off med pylons. Eller probes. Ja, plockat många. Ja. 14 workers kill. Så det är ganska bra för honom i det här läget. Ja, verkligen. Så att nu får vi se om han kan göra ett litet försprång, ta ett försprång utav det och sluta stå sina probes där uppe i hörnet. Ja, precis, ja. Det enda vargen kan göra nu för att gå tillbaka är att försöka smyga in en Dark Shrine här. Han har ju Twilighten. Och det är mycket kort. Nej, alltså grejen är den att... Jag tror inte han kan göra det medan intervju fortfarande är i basen. Och... Nej. Så snabbt kan han inte vara. Nej, men alltså han kan förvänta sig någon sorts som pressure eftersom... Ja, det är väldigt intensiv action här från Interdio som faktiskt gör det här. Jag tycker det är ganska bra. Kasta och få ytterligare probes ner i mineralfältet. Ja, just det där jag tänkte säga att han borde göra. Ha några celler som uppehåller stalken och sen gå döda probes. För så det där är han jäkligt snyggt alltså. Ja, han gör enorm damage. Åh, GG! 1-1. Snyggt. Ja, det här var riktigt fint. Vilken timing. Han hade precis 8 lediga supply och hade precis råd att bygga 4 enheter. Jävla glad. Och Jossan skriker av glädje. Ja, sådär. Då ska jag dra upp så att vi får se dem också. Sådär, nu får vi se de fyra på streamen. Han tar lite bash där, det är härligt. Ja, du körde en stream i streamen här, ser jag. Ja, på stream. Ja, men jag har en skärm för lite, känner jag. Jag försökte ha två små fönster, men det ville sig inte riktigt. Om jag kan lösa det här på något sätt. Yo dog, I heard you like streaming, so you stream your stream while you can stream while you stream. Så det funkar. Precis. Ja, det är helt okej. Och så är det lite efter där nere också. Så, men det är det. Ja, precis. Man kan så här zooma in, så kan man se liksom streamen kanske 6 minuter sen. Ja, eftersom det är CD-lay på den. Norman, du får styra upp det tredje gamet. Gör det illa kvickt, jag måste ringa ett samtal. Absolut, jag ska försöka fixa det. Do it! OK. Game 3, vem var det som torskade? Det var vargen som torskade, så han ska välja map. Det ser skitkul ut. Streamen är streamen. Ja, jag vet, så kan man säga streamen, så här, en ännu mindre stream längre. Precis, så det är liksom, ju längre bak man går, desto längre tid är liksom tillbaka i tiden. Så du vet, den första streamen är 2 minuter.
2 minuters delay. Och sen så i streamen så är det 4 minuters delay. Och sen så i den så är det en 6 minuters delay. Man kan gå tillbaka i tiden så. Det är faktiskt en liten tidsmaskin här. Ja, precis. Såg att han säger vad som helst. Alltså. Ska jag ta Crossfire som app? Det har vi inte sett idag. PvP-map. Ja. Kör på det. Total tystnad, det verkar entusiastiskt. Då kör vi på det. Ja. Jag ser att han hurrar fortfarande lite. Jag sitter och kollar lite på streamen. Han ser jävligt glad ut. Alltså. Ja, men det förstår jag. Vilken härlig vändning där. Vem var han mötte? Det hörde jag. Inte Dio var det. Fan. Minnet som en kamel på Dio. Fan, jag har tappat ranking här nu. Nu ligger på 32 i silver. Det känns jättekul. Ja, det är mycket du förlorar här på att sitta och streama. Ja, förstår. Livsfarligt. Så vi får se om inte Dio kan skratta hela vägen till banken. Ja. Eller om han får gråta hela vägen till kronofogden. Tror du att agent Panetti skulle vara med på det här? Det skulle vara ett långt samtal. Någon som kan ana sig till det. Vi väntar på inte Dio startar. Jag accepterar. Så får vi se om agenten vill också vara med. Annars så tar vi den här matchen helt enkelt i egna händer. Vi tar den i egna händer tror jag. Så kör vi igång. Tänker på fansen snarare än agenten. Och exakt. Precis. Och tiden. Precis. Fråga go. Vargen är redo? Ja, inte Dio sitter och skrattar så att han är inte riktigt klar än. Inte Dio redo? Lätt, säger han. Lätt mjölk är vad vargen dricker. Han är jävla på just nu alltså. Det är inget game-ljud, Norman. Inget game-sound, vad snackar om? Du bara hitta på dumheter. Det är visst game-sound. Jag fick det ifrån på Facebook, var de som klagade att det inte är någon in-game-ljud. Klicka på det. Jag har visst game-sound, säger den här, så... men jag hör inte heller. Det är kanske någon snås. Kanske har mutat där ute i Windows. Det är du som varit och mutat i sådana fall. Alltid du som håller på med den jävla muten. Jag snarare ligger mutat, så där ja. Har vi lite sound på starren? Ja, första... kan jag väl... Det är nog Skypen som har varit och fifflat. PvP, inte Dio, varg, game 3, 1-1 står det. Vad har vi för förhoppningar, förväntningar? Riktigt bra games. Faktiskt, riktigt bra games. Varg kanske lite förhandsfavorit om jag skulle säga, men inte Dio visade i förra matchen att får man in den där lilla shenanigan så kan man gå väldigt långt. Ja. Jag ser nästan tvärtom att inte Dio är lite favorit för min del. Ja, okej. Jag gick lite efter rankingen där, så det kanske är därför. Ja, jag tittar på ranking. Jag tittar på nuvarande spel. Du tittar på hjärta och spel och ja, liksom, känsla. Ja, känsla för spelet. Känsla för sitt land, sin nation. Sina vargar, inte vargar. Det är inga som gör hjärtan än, det är lite tråkigt. Nej. Inga scouting-hjärtan heller på rallypointen. Nej. Så ja, det är faktiskt en tight matchup, så det ska bli kul att se. Och PvP, det kan ju gå lite hur som helst eftersom det är så lite som skiljer som avgör. Ja, det går ju väldigt fort och unitsen är så väldigt mycket värde också. En stalker kostar väldigt mycket, så tappar man en så... Det betyder mer än om man tappar en Zergling i en CVC till exempel. Mm, jo men självklart. Tror ju både det ena och det andra när du förlorar en stalker, så att... Ja. Se vad som skiljer i den här matchen. Det kan vara så att... det kommer bli rätt likt igen. Ja. Och det är en ganska tight map med många små chokes överallt. Så Sentrys blir effektiva, Colossus blir effektiva. Så det gör ju PvP intressant. Och en naturlig bas som är väldigt svår att hålla. Väldigt stort öppet område. Om man ska försöka forcefila eller någonting. Så, mm. Ja. Och tredje basen ligger väldigt långt bort när man ska ta den ner i andra hörnet. Så man måste... Ja. Det är svårt att spela länge på den här kartan. Ja, det är det faktiskt. Så det skulle jag faktiskt vilja se dem köra länge mot varandra och se vem som är bäst. Varg vann väl lite den, jag ska säga, makromatchen i första där, men det kanske inte är riktigt makro. Men så det skulle vara kul att se lite längre match än så också. Ja. Mm. Se om inte Dio kan göra någonting mer än att warpa in i basen.